Vad tycker du? Är det som du väntat dig? Ja, som fan, det är skitstort ju. En läckare typ lika stort som hela Ullevi. Jag hörde att det var 50 000 som kollade på matchen. Och se om man spelar live alltså. Efter, nu ska vi se vad Jens tycker om fotbollsmatchen som var igår. Den var skitbra ut. 67 000 åskådare var det. Ja. Kändes det som det? Ja, som fan. Det var ju skitstort. Det var ju 75 000 i vanliga fall. Det skulle ju varit. Det var ju skitstort. Men det går ju inte att jämföra med Ullevi. Nej. Nej, inte ens när. Så om du nu är tvungen att heja på ett lag. Är det Göteborgs lag eller har du gått över nu till Manchester? Ja, det får vara Manchester i så fall. Aj, det är skitstort ju. Man måste ju se detta igen. Förhoppningsvis. Så du kommer tillbaka? Ja.